Yo, yo, yo! Tjena och välkomna till en helt ny video! Just nu är klockan 1, den är pricket. Och vi ska ge oss iväg till Sveriges största köpcenter, Mall of Scandinavia. Och nu undrar ni vad fan vi ska göra där. Jo, vi ska dra iväg och köra volter framför random personer. Och så får vi se deras reaktion. Och vi har ett uppdrag för dagens video. Vi ska dela ut en av de här 44 burkarna fyllda med godis till en random person. Så, det var ingenting i den här. Men vi väljer ut en annan. Den här, helt fylld. Den här ska vi dela ut till en random person. Så let's go. Bussen går om 14 minuter så vi har god tid på oss. Busshållplatsen ligger precis utanför vårt hus. 4 minuter att gå, så jag tycker vi drar iväg direkt. Nice, let's go. Okej, så det är 3 grader och det blåser sjukt mycket och vi har inga jackor. Men bussen ska komma om 2 minuter ungefär, så snart får vi värme. All right, så nu är vi utanför bussen och nu ska vi med ett tåg som kommer ta oss hela vägen till Mall of Scandinavia. Så let's go. Yay. Okej, så tåget kommer om 1 minut, vilket är perfekt timing. Okej, så vi är inne i toaletten nu eftersom det är så himla mycket folk och ljud ute i själva centrumet. Men det första vi ska göra är att dela ut det godiset till någon person, så jag tycker vi drar ut och kör. Hej, grejer jag. Hej. Vill du ha godis? Ja. Så får ni godis. Tack. Varsågod. Okej, så godiset är avlämnat och vi fick faktiskt 2 stycken pommes och en dricka, vilket var väldigt schysst. Men nu är vi här i Toys R Us och vi hade tänkt göra lite volter för att se om vi får några bra reaktioner, så let's go. Okej, så man har nyss kommit ut från Toys R Us eftersom det är fler folk här och när det är fler folk så är det bättre reaktioner. Så nu kör vi. Kom igen nu Filip. Filip kör backflip. Yeah, Filip. Wow. Jag träffar några kompisar. Hej! Hey. Hey. Jag ska dra till bänken där och köra backflip. Nice. Nice. Just nu är vi inne på Hemköp och jag ska dra en sideflip. Let's go. Yeah. Okej, så du har varit inne på Foot Locker i typ 1 timme, 1.5 timme. Och personalen där inne är fett schyssta. Men vi har inte köpt några skor än, utan Emil kanske ska köpa lite skor senare. Kanske några NMDs. Nice. Ja. Men nu ska vi gå och leta jeans. Ja, let's go. Filip, vart är vi? Vi är på H&M och vi ska leta jeans till Emil. Och jag kanske också köper en par. Men ja, det är typ det vi gör. Ni får se vad vi hittar. Ja. All right, så jag köpte nya byxor. Så här ser de ut, så jag tycker vi slänger på oss dem. Så här ser de ut på, köpta på H&M, riktigt nöjd. Och Emil och Fille är kvar där, så vi ses när de kommer. Hej, tjena. Tjena, tjena. Köpte ni någonting? Ja, han köpte jeans. Nya. Du har på den innan. Yes. Emil har köpt nya skor, exakt likadana som Filip. Hur känns det, Emil? Känns jävligt nice alltså. Yes, vad tycker Fille om att han har likadana skor som dig då? Nej, jag bryr mig inte, de är skitsnygga, så jag tycker det är värt det. Ja, men vart ska vi nu då? Nu tror jag vi går in på Gant, tror jag. Vad tycker ni? Ja. Ja, let's go Gant, Så där ute från Gant, vi köpte ingenting så mycket som passade oss, men vi drar vidare. Okej, så nu är vi borta i 6 timmar och vi är väldigt trötta om benen. Så vi tänkte röra oss hemåt och enligt mamma skjutsar, så häng med. Vinne, kör sista volten för videon utanför ICA Kvantum, let's go! Yes, det blir en sideflip, nu kör vi. Vart är vi nu? Vi är hemma och jag är jättehungrig. Jag har inte ätit på hela dagen typ. Där öppnades dörren, let's go in. Okej, så vi kommer hem från Mall of Scandinavia som sagt. Och förlåt för att vi inte gjorde så mycket volter eller så. Vi bara typ gick runt och hade kul. Men jag tycker vi avslutar videon här. Tack så sjukt mycket för att ni kollat. Glöm inte att likea, prenumerera och kommentera. Så hörs vi i nästa video, hejdå!